Hallå familjen. Mobilfamiljen. Ja, hur är läget med Kiss? Ja, men det är bra. Jag är lite trött. Vi var typ uppe sent igår. Eller Inte jättesent. Alltså 9:30. Men ändå. Men det var mysigt. Vi låg och garvade i sängen tillsammans allihopa. Ja. Det är ändå mysigt. Det är nice. Sånt man kommer ihåg. Var är vi just nu? Vi är i Båstad. Ja, vårt älskade Båstad. Ja. Jag har ju varit här sjukt mycket. Ja. Inte just här på hotellet väl? Nej, det har jag inte. Det är ganska nytt. Ja, där. Men det är nice. Ja, älskar det hotellet. Hotell Riviera heter det. Idag ska vi göra någonting vi har sett fram emot sjukt länge. Ja. Och jag var lite osäker på att vi skulle få till den här resan. Ja, jag tänkte inte heller det faktiskt. Nej. Men vi ska åka till A Marmor och Granit för att kolla igenom bänkskivor. Alltså verkligen vara på plats och kolla allting. Vi gjorde det här stora bänkskivetestet. Ja. Kommer du ihåg det? Ja, och det är det som gör att jag typ är jätteinne på Decton. Alltså det var ju bara att torka av. Ja. Så vi får se, du ska visa också lite. Jajamän. Jag tror det här är väldigt nyttigt för oss. Ja. Och jag hoppas att ni alla kommer tycka det är lika kul som vi tycker. Ja. Jag hoppas verkligen att de har fått in nya prover på Decton. Ja, Sen har de så spännande. jättemycket nya prover på Kvartsit också. Ja. Gud vad kul. Så det blir skoj. Det ska bli jättekul att se. Och kolla lite typ soffbord och sånt där också. Ja. Det hade de ju, som du sa. Jajamän. Gud vad kul. Vi rullar in. Det är vi. Vilket väder. Ja, det är helt galet, Ja. Mickis. Det var nästan som man bara, sluta vara så mycket sol. Ja, vad bra att de har med dig färgproven. Ja, men jag tänker det är lika bra. Riktigt. Även om det kanske inte spelar jättestor roll. Alltså, eller? Med färgmässigt. Jo, men det är klart det gör. Ja, tycker du det? Eller? Ja. Ingen aning. Ni kanske undrar varför vi har landat hos A Marmor och Granit, men det är egentligen bara vi kom i kontakt med dem Ja. och de var sköna och vi ville verkligen komma och se en stenfabrik. Ja, faktiskt. Så nu är vi här. Nu är vi här. Ska vi traska in? Vi är Vi lite ska skriva. sena. Ja, vi är lite sena. Det är Så bra att lite- ungarna har telefoner. mobilen också. Ja, de tittar ju inte upp på någon någonsin. Nej. Men det är rätt skönt faktiskt. Oh, wow. Tja! Vad kul och äntligen vara här. Det är jag som ska hjälpa er idag. Hej, hej. Hej, hej. Vi har ju haft kontakt sjukt länge. Kom jag på nu när jag gick in där. Har bygget dragit ut lite på tiden? Lite. Ja, vi har ju följt där på YouTube. Ja, är det så? Ja, ja det måste man ju. Det är det som händer. Det är bra. Nu ska vi kolla sten. Riktigt bra. Ja, vi ska kolla Du får- stora. Ja, får gå in i verkstaden. Exakt. Det är coolt. Oj, vad nice. Jäklar, det här är coolt på riktigt, Ja, det här Kristina. är väldigt Ja, coolt. det här är ballt. Shit. På denna sidan så står ju alla kompositmaterialen. Ja. Ser man att de i princip är lika stora allihopa. Och sen härifrån och framåt så ser Ja, ni då alla jättestora. naturmaterial. Ja. Och här varierar ju då storlekarna på råskivorna mycket mer än vad de gör. Ja. Här har vi då ställt fram en taga Wow. så att ni kan se den i en hel råskiva. Ja. Och nu förstår ni när ni tittar på den lilla kryddbiten här som förmodligen då var tagen, låt säga i ett sånt här parti. Medan när man får upp den då i en hel så får man fram alla de ljusa. Men det här är så alltså att det blir en tagen? balans. Detta Ja. är tagen, precis. Tagen. Här bak har vi till exempel en öga. Nice. Men wow. Och gud vad svårt det här är då. Alltså jag gillar ju Arjan jättemycket. Den är lite Ja. mer åt det typ. Men nu hugger vi rakt in på Decton här.
på. Ja, men det är för det är det jag har tittat komposit. på hela tiden. Ja, det är så. Ja, det Ja. vet ju du. Ja. Tagen eller Arja, men jag har jättesvårt att välja mellan de två. Och jag vet inte varför. För den här är lite mer åt typ så här, ska jag säga lila hållet. Förstår du hur jag menar då? Mm. Och den andra är lite mer åt det gröna hållet. Alltså så som jag tänker. Det här är alltså våra prover. Väggen och köksluckorna. Okej, ska vi kolla den andra? De är ganska lika ändå. Den här är lite mörkare. Det blir en jäkla skillnad om du tar provbiten här. Exakt. Eller om du tar den här. Ja. Så det är nice. Det är skillnad. Så stor. Tänka på också att här på vårt lager så har vi ju ett väldigt artificiellt ljus med gula lampor och lysrör. Så att detta är ju absolut inte ett naturligt ljus. Nej. Så hade vi dragit ut den ut på gården så helt plötsligt, som jag sa, så ändrar den karaktär som en kameleont och får ett helt annat uttryck. Ja. Precis som Argan. Jag tror du skulle säga precis som Mickes. Jag skojar. Ja, men drar ut henne. Då händer det grejer. Vad händer det? Nej. Så att nu är det ju liksom ett ganska dovt ljus här ju. Den där är alltså tagen. Detta är tagen. Och den här är tagen. Man har ju nästan velat få fram den också. Det går alldeles utmärkt, det löser vi. Så på den här sidan har vi då en blank och bakom den vi till fram till er står den här. Vad var det här för någon, sa du? Det är en kvartsit som heter Madre Perola. Just det, den har vi en Ja, det har vi. bit av. Ja, Ja. precis. Och här ser man också skillnaden i blankhet mellan det vi pratade med de väldigt matta däkterna och de väldigt blanka däkterna. En natursten har ju en mycket vänligare och naturligare blankhet. Och i gengäld en mjukare matthet. Ja, precis. Den är liksom- inte jättematt och den är inte jätteblank. softare, lite drömmigare. Ja. Och det sjuka är ju då att jag alltid gillar matt på allt. Men just där gillar jag ju verkligen att den är bara jätteshiny. Jag vet inte. Konstigt det där. Vad tycker du då i frågan? Eller Frågar du mig? Nej, egentligen inte. Skitsamma. Nej, men okej. Vad har du för plan nu när vi är här? Jag vill välja mellan Arja och Taga. Det enda liksom? Nej, alltså till att börja med. Till Och att sen- börja med? Ja. Okej, så att vi har det att Ja, jämföra med någonting med något annat. annat. Ja. Ja. Ja, men det låter bra. Men det låter väl bra. Det är en bra plan. Ja. Skillnaden mellan en komposit och en natursten, det är ju att i kompositerna så har vi ett kontrollerat mönster, vi har ett kontrollerat färgspektra. Varje råskiva är den andra lik liksom. Medan när vi tittar på de här naturstenarna så är det ju det som också gör dem så väldigt unika och varför vi älskar dem så mycket. Därför att varje råskiva har ett unikt mönster och en liksom ton som inte är den andra lik. Nej. Men de har ju också flås, precis som vi människor. Leverfläckar, fräknar, ytstrukturer, rynkor och så vidare och så vidare. Men det är ju det som gör dem vackra och intressanta att titta på dag ut och dag in. När man har installerat en köksrum med en naturströ så är det ju nästan som att kunna sitta och inspektera dagligen. Ja. Alltså titta där, och har du sett den, och har du sett den liksom. Och det gör ju dem väldigt speciella. Ja. Verkligen. Ska vi titta lite på dem? Ja. Spontant nu Arja, direkt. Är det inte lite lycka? Jo. Ja. Det är jättekul. Hur skulle du annars välja? Nej men annars går det inte. Då är det ju att man tittar på nätet eller du vet de här småproverna. Det är ju som hon sa innan. Eller som du också sa. Man kan ju få liksom en liten del som är jättemörk och så bara oj. Alltså man vet ju inte. Nu får vi ju se hela våran ö kommer ju vara typ så här stor. Ja. Jag såg ju när du hade dina färgprover liggande inne där inne mot våra provstenar så redan där visste jag ju varthän jag lutade om jag hade varit ni. Jag hade ju valt denna. Arja. Ja, Jag med. om det är de proverna som gäller. så Ja, att det är säga. de som är det. Där är en bättre harmoni i Ja, det. precis. Ja, för den är ju lite mer att den skiftar lite så. Och den här är lite mer liksom... Det är lite samma toner bara så. Men båda är så fina. Ja, jag håller verkligen med också, Mickis. Ja, det gör det. Ja. Du tycker den? Japp, Ja. alltså den. Ja. Då kommer jag ta den bara med. Ja, klart det kommer. Det är lite så vi brukar jobba. Det du tycker, då tycker inte jag det. Ja. Ja,
Nej, men jag tycker den. Men Mickis, Ja. jag säger ju bara det här för att det här ska vara vår utgångspunkt för att titta vidare. Ja, absolut. Så nu har vi valt. Ja, men om vi väljer mellan de två bara så har vi kommit vidare i alla fall ett steg. Ja. Ja. Då väljer vi i så fall den då. Eller hur? Det här är alltså köksluckor, väggfärg. Ja. Ja, men Och då det är är vi inte inne ett på den. dumt val. Det här. Det är inte ett dumt val. Jag tycker den är väldigt, alltså den blir väldigt harmonisk. Ja. Sen är den också väldigt fin. Den är lite mörkare. Om vi nu börjar kolla på annat, alltså ser du hur mycket annat som finns? Jag vet, det är helt sjukt. Fantastiskt är det. Jag såg en sak som jag gillade direkt. Ja, mörk antar jag. Mörk. Alltså kolla det här. Va? Ja. Hur Nästan snyggt? lite som ett ostron här. Tycker du inte? Ja, jag vet inte. Jo, kanske lite. Jag tyckte det. Det var fint. Känns lyxigt. Men du, hur känner du för en sån här då? Jag Alltså, tror vi har en till här. De är jättefina. Men jag känner ju för ljust, och det vet ju du. Ja. För att jag tycker att det är så här... Jag vill ha allt det ljust. Ja. Så det blir ljust. Ja. Ja. Nu har vi diskuterat Ja, okej. Då är vi och färdigdiskuterat. kompromissat och Ja, gjort okej. som jag vill. Det är så vi brukar göra. All right. Vad ska vi välja mellan nu då? Vet inte, vi går in och kollar. Du gör det va? Ja, jag gör det. Och det är så sjukt att här ser du ju inte alls skillnaden på samma sätt. Nej. Då är de ju väldigt lika här, medan där inne så var ju den mycket mer intensiv. Och den är lite mer nertonad, eller vad man säger. Och jag tror nog att den passar oss bäst då. Sen har vi lagt den här. Här är en mattskiva. Och vad är nu det här då? Brickmeat. Den som jag har älskat alltid. Ja. Ja. Den är också väldigt fin. Men jag är inne på lite glansigt. Du är det alltså? Ja, just på den här delen, eftersom allt annat är matt. Ja. Så kan det vara bra att liksom bara köra en hel glansig bänkskiva. Men du gillar den eller? Så här är det Mickis. Det kommer absolut inte bli fel. Nej, men du är inte helt såld eller? Alltså jag är ju lite för att sticka ut hakan. Ja. Lite Du behöver inte göra det med våga. bänkskivan. Du kan få våga köpa göra. en lampa eller någonting. Som jag kan ta bort sen. Tycker jag mer. okej. Just bänkskivan är en stor grej. Ja. Där behöver du inte sticka ut hakan eller? Ja, alltså jag skulle ju vilja. Ja, Jag har ju sett framför mig. Så är det. det blir inte så. Vaska. Kolla. Vi pratade lite innan om det. Och jag hade velat ha det på båda ställena i köket. Men det är ju ömtåligt liksom. Och stoppa ner bara en kastrull här och det blir inte bra. Så att min plan är ju att ha i köksön på våran lilla. Det hade varit fantastiskt. Vad tycker du om det? Alltså att vi... Och sen en vanlig vask i den där vi kommer diska liksom. Ja. Den i köksön, den kommer ju vara alltså är den liten eller? Ja, det. Ja, precis, liten. Och där kommer du bara kanske ta lite vatten eller så. Där kommer du inte diska. Nej. Du får inte ner en kastrull där. Eller hur? Nej, Tänk dig ha så inte här då. riktigt. Jag har verkligen drömt om alltid drömt om att ha en sån här. Någonstans i huset. Håller du inte med? Jo, alltså det är svinsnyggt. Ja, men du låter inte jätte så här, yay! Eller? Nej, men om det är ömtåligt. Ja, men om vi har det på den lilla, du kommer inte Ja, diska där. Ingen får diska. Det är inte så att du diskar jättemycket ändå. Nej. Eller? Och då får vi kolla på det. Ja, vi kollar på det. Jättefint, älskar det. Och hur känner du Mickis med natursten? Här har vi kvartsit. Och här var den jag gluttade in på där inne. Och det är African alltså fusion. natursten. Ja. Ja. Jag har lite svårt att hålla koll på vad allting är. Ja. Men Du lär dig. jag lär mig. Ja. Natursten, Det är därför då vi är blir det här. ju, ja, men då blir det ju att du får ju från olika såna här batch. Ja. Och du vet ju inte riktigt vad du får då. Nej, men vi skulle kunna välja. Ja, men precis, man kan välja ut ja. Ja. Och då blir den mer unik. Alltså jag förstår det. Och jag vet att du älskar den. Men Här händer det lite. ja, men som jag sa till dig, då kan du ha den i ditt garage. Där kan du tapetsera hela väggen. Vad vet jag, alla 4 väggar. Kör. You do you. Men i köket, Ja, då väljer ju jag. Men det vet vi ju. Det är ju underförstått, eller hur? det är väl det. Ja, Men ska vi titta på något alternativ då? vi tittar lite andra. För vi har ju både, alltså vi har ju, där har vi Dekton, vi har Caesarstone, Silestone och Brickmate. Precis. Men ska vi titta lite, vi kan ju titta på den här väggen. Är det här den?
Det här är ju Arjan tror jag. Just det. Mm. Ja, Den exakt. vi vill ha. Och här har vi Brickmeats då. Det här är Brickmeats. Och vi har pratat väldigt mycket om Brickmeat, alltså norrvange i badrummen och sådär. Ja, och jag har liksom Och det är inte kalksten. riktigt... Ja, jag har inte riktigt tänkt på att jag kan ha den här. Och det som också var positivt med den här, som jag tänkte på, var att den är bara 12 millimeter, fattar jag det som. Men sen vill man ju ha 20. Ja, precis. Så då har de liksom gjort som en kant här. Och att den liksom, här under då, så är den ju tunnare. Ja, precis. Jag tror man ser det. Man ser det, ja, precis här. Så då är det liksom gjort som en kant. Exakt. Det är ju också ett alternativ. Jag tycker det den här, gör ju absolut ingenting. Nej, alltså för mig skulle inte det göra någonting. Alltså jag tycker att den här var jättefin. Det är den beigea. Och det var ju den jag hade lite så här om vi skulle ha i badrummet. Var ju faktiskt den här. Ja. Vi pratade ju om den här Ivory. Alltså den pratade vi mycket om. Och även då att jag hade tittat på den här beigea. Så att jag älskar ju den. Verkligen. Och jag ska visa den naturstenen då, som jag föll för direkt när jag kom in här. Och det var ju den som var absolut känsligast av alla stenar. Det är klart att jag bara, den vill jag. Klart att du hittade den. Ja. Och nu är den jättefin i solljus. Så jag gillade verkligen den här. Men som sagt, det är en kalksten och den är jättekänslig. Jag tycker den var så fin. Ja, den är och den verkligen påminner ju superfin. lite om den Brickmeat. Ja. Faktiskt. Det är ju om man vill ha en matt. Och jag har alltid velat ha matt på allting. Men jag vet inte varför jag vill ha glansigt på bänkskivan. Ja. Jag tycker det är typ en lyxig känsla på något sätt. Såna här är också alltid fina. Ja. Ja, men verkligen. Men det är ju mer att så här, hade vi bott bara du och jag, då hade man ju kunnat ta en sån. Ja. Som är lite känslig. Då hade jag valt den här. Ja, men precis. Ja. Men nu med barnen liksom, de kommer aldrig kunna sitta vid köksön. Nej. Alltså för mig. För jag kommer inte vilja att det blir liksom en ring här. Och... Nej. Förstår du när någon av dem kommer ha fest om några år? Hur mycket man kommer tappa det. Vilken ångest. Ja, Ja, när man kommer hem och bara, Ja. min kalksten. Det är där jag kommer vara. All right, Mickis. Nu har vi tagit fram 4 stycken alternativ. Och vi vill att ni tittare ska hjälpa oss. Hjälpa till. Ja. Jag gillar ju faktiskt den här också när den ligger Norrvange. liksom bredvid. Ja, den är väldigt fin. Den beigea och den är ju matt. Ja. Sen har vi då Arja som jag älskar. Tagan som också är väldigt fin, men den händer lite mer. Ja. Den är liksom mer så här, wow. Den här är lite mer nedtonad och den här är väl ännu mer nedtonad skulle jag säga. Yes. I Norrvangen. Och sen din då? African Fusion. Här är Men jag vill titta på den här stora istället. Alltså den här rackaren. Det är den. Så frågan är, jag tycker den går bort. Sorry. Ja. Men alltså det är jättefin. Men Du för tror mig, att den tar över för mycket? Liksom. jag tror att den tar över lite. Även om det hade varit fett där uppe. För det är ju ön som ska ta över. Men jag vet inte vad det är. Jag bara känner inte. Jag har sagt till dig från start. Jag vill ha en ljus bänkskiva. Ja. Jag har bara känt det. Så bara, för en gång skulle kanske jag ska lita på magkänslan. Vad tycker du? En gång ska. Jag gör aldrig det. Nej. Jag tror att jag inte har någon. Men nu när jag ändå har känt så här, ljus vill jag ha. Då kör vi på det tycker jag. Men nu är ju problemet då. Den eller den. Det är svårt. It's tricky. Då ska vi runda av här då. Då du åker hem. Riktigt bra. Riktigt Och bra. vi har ju startat en ny Instagram. Exakt, vägen mot skilsmässan. Så Den måste ni följa. Ja, den får ni gå Där in och kommer vi följa. också lägga upp massa så att alla får vara med och uppdatera liksom vad som händer med husbygget. Bättre Och än vad vi gör på inredning. våra vanliga. Ja men precis, för det är ju liksom våra vanliga är ju lite andra kategorier. Så att, tänker jag att gillar ni inredning och bara vill följa husbygget så kan ni följa den. Snyggt hörni. Känner vi oss nöjda Mickis? Nu är vi nöjda. Stort tack hörni. Vad fantastiskt att vara här och kika. Ni är bäst. Barnen? Har ni ens uppfattat att vi har varit här? Nej. All right. Sköt om er. Hej. Det där var riktigt nice Mickis. Det var det. Bra. Det var en bra resa. Det är jättebra, för det där måste man nästan se. Det var som jag sa där inne, det går inte att se på ett litet liksom, på typ en hemsida. Du måste Nej, eller dit och prover liksom. Man titta. måste verkligen titta. Det var också samma sak som med den där, eller med båda de, Taga och Arjan. Jag vill ju verkligen se dem i stora block liksom, som de kommer se ut. Och det fick vi se nu. Yes. Så jag är supernöjd. Bra Mickis. Ja, det Nu här kör var vi det. jättekul. Nu åker vi hem och ser om köket står uppe. Tror du att de redan kan ha tagit upp det? Det kan de. Det kan ha hänt. OMG, Ja. vad kul. Det kommer ju nästa vlogg då. Yes box. Kul! Hörni, ha en fin fortsatt vecka så Ja. hörs vi nästa. Och Det glöm gör vi. inte rösta på vilken bänkskiva. Nej. Och glöm inte följa oss då.
Nej. Vår nya Instagram. Ja, jag Är det kan ljust? titta. Det är väldigt ljust, ja. Ja, Jag har gjort solbrillor. det här är första gången du riktigt exponeras av Ja, solljuset. det är det, jag känner det. Min hud bara, vad händer? Ja, men vi ses nästa vecka. Hej då! Hej då!